Matchen här så får nog Japan inte det lätt, som de då
ska söka slå det belgiska VM-finalistlaget från förra året i Clermont-Ferrand. Japanerna visar verkligen att de har ett eget sätt att spela på. Belgiska läggaren Claude Webel berättar efter matchen om sina förhoppningar inför VM. D'autant plus que c'est chez moi, à Bruxelles, dans ma ville, c'est clair que ce serait magnifique. Bon, maintenant, on a un groupe difficile. On a le Maroc, on a la France 2, donc de Philippe Quintet. On a une bonne équipe de Luxembourg que nous on connaît bien parce qu'ils viennent jouer souvent sur nos terres et ça joue bien la pétanque. Oui, on l'a constaté d'ailleurs tout à l'heure, je l'ai constaté. Donc ce sera difficile, mais je pense que pour nous le plus dur va être de passer les groupes. Et au plus on va avancer dans la compétition, du fait que c'est chez nous, je pense que si on arrive sincèrement en quart de finale, on va être très dur à battre. Weibel berättade här vilka lag han ansåg vara riktigt svåra att slå i turneringen. Hans optimism smulades så sakta sönder utav att hela tiden förlora. Och efter att förlorat mot Philippe Conté så var den här matchen mot Marocko helt avgörande. Det var deras sista chans att stanna kvar i turneringen. I den här vändan tar Marocko 4 poäng och Belgien ser bekymrade ut. De är nära att se slutet på den här turneringen. Därmed är Belgien och 94 års finalister utslagna. Och som en liten tröst fick de här spela final i Cup des Nations mot Schweiz.
lite bättre för de andra två belgiska lagen. Här är bilder från match mellan Belgien 2 och Estland. Det står 12-6. Möjligen kan båda de andra två belgiska lagen gå vidare. Värdnationen alltid har tre lag med i turneringen. Tunisien har en världsmästare i laget. Han vann tillsammans med sin bror och Al-Ahly 1986 i Épinal. Rauf Lakeli, han kom till Bryssel för att spela tillsammans med två unga medspelare. Och här är hans förväntningar. Notre objectif cette année c'est de former des jeunes pour l'avenir. Pour l'avenir. Ouais. Et si on arrive en quart de finale, c'est très bien. Bon, eh bien, merci Lakili, et puis je dis rien, bonne chance quand même. Merci. Och hans förväntningar var att ta sig till kvartsfinal. Och Tunisien hade inga problem att gå ur gruppen. Marocko kom till Bryssel med ett Dream Team. Alaoui, trefaldig världsmästare. Essafri, tvåfaldig världsmästare. Och Amal Moufid, som vann 1990 i Monaco. De hade sin första seriösa test mot Belgien 2. Det står 8-5 till Marocko. Alaoui, bonjour. Est-ce que tu penses aborder ce championnat du monde comme tu as abordé les précédents ou te sens-tu mieux que les précédents? Et éventuellement, quels sont tes favoris? Les pronostics, bon, je dirais toujours, il y a la France, il y a le Maroc, il y a un degré moins, il y a peut-être, je dirais, la Belgique. Et aussi, je ne vois pas d'autres en principe. Hein. C'est là que ça doit se jouer. Här vinner marockanerna gruppen före Belgien.
Frankrike skickade till Bryssel det tunga artilleriet. Frankrike 1 med Christian Fassinot, trefaldig världsmästare. Marco Foyot som vann VM 1992. Och så Passot, Michel Schatz som är tvåfaldig världsmästare. De hade inga problem att ta sig vidare i gruppen som etta för det här italienska laget med två levande legender som Casagrande och Napolitano. Christian Fassinot, bonjour. Alors, tu penses de ce championnat du monde du 31e qui se dispute à l'heure actuelle à Bruxelles avec des terrains aussi techniques. Est-ce que tu penses que vous avez autant de chance que dans les autres finales que tu as disputées? Je pense que il y a quand même d'autres équipes comme le Maroc qui ont fait quand même bonne impression hier, la Suisse aussi. Donc je pense qu'il y a à peu près encore la moitié des équipes actuelles sur les 16 qui peuvent encore gagner la Coupe du Monde. Här ser vi Frankrike 2 med Philippe Conté som troligtvis hade sommarens bästa form. Han spelar tillsammans med två stycken unga franska talanger. Philippe Sochaux som är den långa ljusa pojken och så David Delontec som här ses lägga och det gör han ofta mycket högt. Det här franska laget kan man nog säga är favoriter att komma till prispallen. Frankrike 2 mot Marocko 2. Det är nog den bästa matchen som jag har sett i gruppen. Kanté göra någonting bra tror jag. Han kan skjuta här för 5 kan han skjuta för om han stannar på backen. Hey, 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 hey.
Philippe Quintet. Qu'est-ce que vous pensez de la défaite de la Belgique et éventuellement quels sont vos futurs adversaires en fonction du tirage, bien évidemment. Mais qui voyez-vous également au bout dimanche dans les quatre derniers? Alors d'abord au sujet de la Belgique, eh ben, ils étaient dans notre groupe. Nous avions un groupe difficile avec le Maroc et le Luxembourg. D'ailleurs, ils se sont tous retrouvés égalité. C'est le golavérage qui a fait la différence. Oui. Maintenant, eh ben, les adversaires de demain, bien sûr, les autres équipes françaises, suivies des deux autres équipes belges qui sont également qualifiées et les deux équipes marocaines. För Didi Chopper, så är det chans att vinna världsmästerskapen för femte gången. Och Alain Bidot har vunnit två gånger tidigare. Och Michel Loa, som förlorade finalen i Thailand men vann i Clermont-Ferrand, kan här i Bryssel ta sin andra titel. Michel Loa, bonjour. Est-ce que tu penses que tu peux arriver jusqu'en de nouveau en finale et éventuellement quels sont tes favoris? Moi, je pense que le tirage favorable, il n'y en a qu'un, c'est celui où on en fait 13 ou celui qu'on en fait 15 en finale. On le sait en fait après la partie si le tirage est favorable. Maintenant, je pense qu'on a tous autant de chance, c'est un terrain sélectif, faut bien jouer toutes les boules, il n'y a pas de demi-mesure, il faut toujours être sous pression. Et je pense que celui qui a... Underligt med det här världsmästerskapet var att det svenska laget som försökt allt för att vinna nu anlitar en psykolog. Epinal 1986. Stäng av den här innan jag dör. Clermont-Ferrand, första gången, kunde psykologen inte hjälpa svenskarna gå ur gruppen. I år försöker de göra bättre ifrån sig. Sverige 2 hade sin avgörande match mot Senegal. Seger var nyckeln för att ta sig till poolen. Förlust var att försvinna ur turneringen. Move along.
don't take a psychologist or sportist. Not this peloton. It's not like you're going to run 100 meter like Carl Lewis, or you must have some psychologist of sport. He's just going to disturb them, you know. Vad kan en psykolog göra för en bollspelare? Kan nog göra en hel del. Jag tror mycket på de här idéerna. Avslappningsfunktionen är ett av dem. Att kunna slappna av före match och hur man bör göra på bästa sätt och så vidare. Bearbeta att man kanske ser sig själv stå på en VM-arena eller något sånt och bygger upp den känslan hela tiden, vad som känns, och få fram sådana saker. Det får för ingen glädje längre, vet du? Ingen glädje. Nej. Det är som är felet. Den sista chansen att ta sig vidare. Det är genom att besegra det här starka schweiziska laget. Complex, you know, they say they never go out from the first round, and you know, it's pity because you have good player here in Sweden. I think they need somebody learn them little bit how it is the real pétanque. Men tyvärr, de nådde inte ända fram denna gången. Men nästa gång går det nog mycket bättre. Mycket, mycket bättre. Tu as deux minutes pour parler avec nous? Allez, viens. On va se mettre là-bas, tu vas être tranquille. On va là-bas, Goran. On a gagné une là-haut. Il faut peut-être une minute pour lui. Oui, on va pas. On va plus jouer. Ça va, Zaza? C'est pas difficile. Non. Des dix années, je reviens en arrière. Les équipes qui ont gagné le championnat du monde. Voilà. Michel.
ça après la, les parties de la soirée. Allez, ben viens là, viens t'asseoir. Hein? Vas-y, fais-moi un papier. Allez. Réponds pour moi. Voilà. Moi, j'ai pas vu le quatrième dans la poule. C'est le Portugal et qui? Ah. Philippe et qui? Ah, ça c'est moi. Philippe. Ouais. Avant qu'il arrive. Portugisisk poäng. Och det är den första portugisiska poängen vi har sett i ett VM någonsin. Och då menar jag, riktar det till TV-publiken här, Passot i det franska laget som är skytt, spelar då som vanligt med Foyot och Fassinot. Ja, det här portugisiska laget är debutanter i det här VM. Men är ingalunda några dunungar. Vi har fått lite förhandsrapporter om att just Portugal kan bli en av de större nationerna. Och det har de visat här genom att gå ur gruppen och håller 4-5 i nuläget mot dessa namnkunniga franska herrar. Och då ska vi se, sista kulan lades lite snett på lillen. Och Christian Fassinot koncentrerar sig. Och den linjen är inte död. Man har en extra linje en meter ifrån för att understryka utkastgränsen. Och där hör ni själva. Fast vi inte såg riktigt. Det här är en eller två poäng till Frankrike. Eller är det tre? Vi ser här en slags portugisisk kultur i boll. Man spelar boll på ett betydligt tuffare och mer självklart sätt än vad man är van att se de nya nationerna. Här tar Frankrike alltså 3 poäng. Det leder 8-4 således. Det är lite kul att se. Jag skulle inte bli förvånad om just Portugal inom ett par tre år kommer att ha ett lag i kvarts eller semifinal. Kanske redan nästa år. Och här ser vi Foyon. Nu spelar man på lite kortare. Som excellerar i sitt plombar. Som annars är ett kännetecken för den lite yngre franska generationen. Och där har vi en träff. Väldigt stora klot han hade. Foyon rullar in igen. Precision tack, ropas det från läktaren. Ja, han får bort den också och stannar väl på lämpligt avstånd. Fassinot piffar till kulan så där på slutet. Och en rejäl träff här igen. Ja, det här osar lite. 8-4. 3-3. 3 portugisiska poäng. Det ser ut som Fassinot nästan tappar klotet. Den här gången gjorde han en del något. Han är inte riktigt lika säker på de högre kasten. Nej, det är lite osäker på underlaget. Den ram förbi. Nu har portugiserna en lite arbetsro här. Det är klokt i händerna mot Passos 2 som han väl lägger in. Ja. Men.
är det läggaren som får sköta. Och den hade väl nästan kunnat träffa den där. Lite otur. Nu sitter plötsligt fransmännen i segersalen. Nu är det bara täppa till. Jaha, bara så en kula kvar. Som tar poäng. Och det betyder 10-4 som så småningom blir 12-4. Och Portugal nu bara 3 klot kvar. Det har varit en ganska hård match. Det är sista kloten som avgör. Och här måste man skjuta på lille. Nu har man bara en chans kvar och han skakar på huvudet. Om jag förstår portugiserna som har haft chanser här, nu sitter de i klister. Man tappar en 3 och en 2.
French. Arbitro. S'il vous plaît. Les Marocains ont joué pour de la piste. Han jugado España. ¿Va? Cuando vaya a jugar España, los de Marruecos fuera de la pista. Se mueven cuando jugamos. ¿Cuando están en la pista se mueven? Dumer. Sí, se pueden mover, pueden tirar el trapo. Vous me permettez, je vais parler. Que ce soit vrai ou pas, je n'ai pas vu. Maintenant, je vous demande de vous mettre à 2 mètres derrière le but et sur le côté, et de ne pas bouger pendant que le jeu. C'est tout. Combien de minutes? Marocko har två klubb kvar. Och den där gick inte alls. Och tar en poäng. Jaha, då kallar vi fram domaren här då. Flytta, flytta. Det är väl ingen som vågar mäta när man måste flytta på ett klot, och det är väl därför man har kallat på domaren. Och då ska vi se. Ja, där är det stor marginal. Två poäng. Ser vi en gammal bekant, Napolitano, före detta dubbel världsmästare, Italien 78 och 79. Spelade då tillsammans med den majestätiska herre Casagrande
Och de har väl fört en ganska tynande tillvaro, men då och då sticker de upp. Kommer upp i någon semifinal och här är de i poolspelet mot ett nytt, fräscht belgiskt lag. Och vi tittar här lite bara på första vändan. Står 0-0. Mycket ge och ta här. Man kan notera en italiensk skyddsstil. Lång, mjuk pendel följt av en kraftig underskruv. Och då kan vi avslöja nu att Belgien vinner den här matchen och går vidare. Så småningom till kvartsfinal. Mästarna med Chopé i spetsen som möter ett annat italienskt lag. Ribeiro där i mitten känner vi igen. Och den killen till höger, Donato. Och så spelar de med en ny ung italienare då. Han ser nästan nordisk ut. Man leder med 10-6 Frankrike. Chelua är också beredd att dra upp en plan som fastnar. Kan ha tagit poäng. Fick så. Aj, aj, aj. Så nära han skjuter in poängen. Och Michel har uttryckt sin ilska över att inte Frankrike fick poängen. Men de har tagit en poäng till, så 11-7. Och det här blir sista läget, tror jag. Ser vi Madagaskar som var finalister i 80 års VM. Möter ännu ett av dessa franska lag som härjar i polerna. Le Dantec. Tar väl poäng. Ja, Madagaskar har inte haft någon framgång fast man har bra spelare. Jag har själv mött dem i en match, var visserligen i Coupe de Nation, men då haglade Carola. Men nu får de finna sig i att titta på fransk attack. Kanté. Här måste de skjuta. Det vill sig inte bättre än att man fortfarande har 2 poäng.
Och möjligen stannade Madagaska där. Nej, den visar sig för kort. Eller för lång. Och här kan man väl förvänta sig fransk attack. Men David Ludantec lägger in istället. Tre franska krok kvar. Och jag tror inte att vi kommer att se några mer franska lägg här. Jajamän, och han stannar väl så att man skjuter för tre och match. Här igen. Poolspel. Och det är Frankrike mot Frankrike. Som vanligt. Just Frankrike-Frankrike i poolmatcherna brukar bjuda på det bästa spelet. Och vi får hoppas att den här matchen blir en sån match. Men Fasinot missar. Fasinot lägger ut den. Han brukar vara stark i de här lägena. Passo. Rullar över en linje men inte över bägge som Fasinot gjorde. Och just de här poolmatcherna brukar vara en värdemeter på om det är jämna lag. Philippe Sousso. I bara en dess lång. 14 meter väl. Och korrigeringen är ju grandios. Och sen inte nöjd ut. Och det där betydde, det var sista klotet i den vändan. Och nu står det 5-5. Och vi är inne i nästa vända. Och Fouillot jagar desperat poäng. Och denna gång lirkar Fasinot in kulan. Och vi har Philippe Ganté, som är fransk bulls store man just nu. De har tre klot kvar. Och Philippe Ganté börjar någonting som kan bli en avrättning. Får han bort bägge så är en stor poäng säkra. Ja, man har väl bara en poäng där. Men träff där bör ju kunna ge åtminstone tre poäng. En poäng och nu kastar vi oss lite längre fram i handlingen. Det är så 11-7 till Philippe Ganté. Och Fasinot har fått ett av sina klot bortskjutet och lägger nu en väldigt fransk attackkula till höger. Ludantec. Det är Passot som skjuter bort. Dantec igen. Bra poäng till vänster. Passot.
Kanté rensar av. Men det ser ut som om ja, han stannar håller både poäng när Foyot lägger en kloss. Frankrike 1 ligger 1 och 3. Sousso kontrar det mesta med stannar. Foyot för poäng. Och nu skjuter man för poäng, men bara en. Och stannar väl. Hade behövt 2 poäng. Och följaktligen 12. Och det är ändeliga vad det är tufft bland fransmännen. Fassinou lägger första klot. Och det gör ju nästan Philippe Kanté också. Vi har nu 12-10. Och den gängse rysaren utspelar sina sista vänder. Och de kan vara långa. Passo. Svarar upp. Nu är spelet bra. Lilling går tyvärr ut på banan. Och på det viset har Kanté via downtech en fördel. Ja, det var oturligt. När Passot ändå är på hugget. När han träffar så stannar han så länge. Ja. Nu är det Frankrike, Frankrike. Och Passot. De ligger en kula under. De här unga, nya killarna väljer gärna att sitta och lägga, till skillnad från den där Foyot. Ah. Hallå, varning. Jag tänker säga att han väljer ofta att stå och lägga, men han sitter gärna och lägger det här av benet. Och nu går han in och gör en Foyot. Karo helt enkelt. Och då ska vi börja räkna klokt här i upphetsningen. Får ju en kula kvar. Och det måste vara deras sista klot. Nej. De har en kvar. Fassino har en kvar. Mot 2. Från det andra laget. Hur ska det här gå? Det går nog precis som Fassino vill. Jaha, varsin kula kvar. Tosho har en kula. Och Kanté en kula. Nu frågar jag vem ligger trea. Ja, det spelar nog så stor roll. Jag tror att de skjuter här. Eftersom Kanté går upp i ringen. Han har än så länge spelat första skjut. Oj. Men det är inte poäng. Men detta måste ju betyda att Sousso skjuter för match. Oavsett om han stannar eller inte. Man förstod nästan det. Det var en sån här match. Några få misstag i varje vända avgjorde. Den här gången var det ett skott och en inflyttning som bäddade för Philippe Kantés seger denna gång, säger jag. För att för mig framstår Fassino för år och inte minst Passot för mitt högst personliga favoritlag. Ett dream team. Och här har vi fransmän. Fransmän överallt.
är vi i kvartsfinal. Där Belgien möter Marocko. Och Belgien som faktiskt har två lag i kvartsfinal och därmed befäst en viss styrka i bolleliten på VM. Belgien har ju tre lag med, men silvermedaljörerna, det fel lag, drunknade redan i gruppen. De möter Marocko. Som väl får anses som det enda laget som på allvar kan hota de franska. Och det här är början av den här kvartsfinalen. Här ser vi skytten Safri som i sina stunder bara skjuter karor. Missar då och då men stannar ofta på skotten. Och här gör Amel en kaka, missar två skott. Amel spelar första skytt, i alla fall i den här matchen. Ja, det där gör Safri nästan i ren ilska. Han vill helst vara första skytt Safri. Men ibland klickar skyttet och då är det lika bra att ta fram Amel. Det är möjligt att de kommer att byta sen. Det där gör han ju bra. Får tack av Alawi. Det är väl det här laget då, som jag säger, som på allvar kan hota de franska lagen. Går nästan alltid till kvart, semi och final. När de spelar bra. Så har Mel igen. Packar sig marokkanska poäng. Nu har vi en tre poäng vid lille. Och 6-2 i matchen. Här lär de kunna få in 5 poäng va? Safri har väl en kula kvar. Vilket i så fall skulle betyda 11-5. Och någorlunda stabilt marockanskt spel. Fem poäng. Om nu inte fransmännen gör något misstag i den här matchen. Ja, nu är kvartsfinal. Fransmännen har stormat fram.
Och som ni ser så är det här inga lammungar, det tunisiska laget. Man går in på en ganska dålig kula för att försvara en ämnesä. Och här ser vi Marco Foyo som visar att han också kan sitta och spinna in på ungdomligt fransk manér. Han är ingen ungdom längre. Men han är inte lite gråhårig. Så Tunisien. Lucky Luke kallad. Han har faktiskt vunnit VM. Men nu står det faktiskt 10-0. Och det är Frankrike som helt kontrollerar den här matchen. Även om Fassino har problem att komma in. Och här finns det en liten chans. För Tunisien att komma in i matchen. Aj, aj. Det som kunde bli två skott för rätt många poäng har nu blivit, ja, man har en poäng, skjuter för två. Nu är det den bakre. Ja, man tar poängen. Och vi går vidare till nästa vända. Och Tunisien har nu kommit upp till 4. Det är en miss. Och det var näst sista klotet. Betyder Frankrike 5 klot. 11 poäng. Tunisien en kula kvar. Och Foyo står på tå. Och det här ser inte bra ut för Tunisien. Viktig kula. Den ser inte alls ut att räcka. Det här ska Fassino klara. Men oj. Rullar förbi. Nej, det vinner inte riktigt för Fassino. Och Passo går resolut in och skjuter 11-12 meter. Och Frankrike är ett vidare. Och här har vi Frankrike 2. På läktaren igen. Ytterligare ett belgiskt lag. Världsnationen har ju 3 lag. Möter Frankrike 2. Vi går in i nästa vända. Det står 9-6 till Frankrike. Och det är ändå starkt av Belgien trots att deras favoritlag föll ut i gruppen, så har man 2 lag i poolen. Philippe Kanté. Frankrike 3 klot kvar.
Han spelar verkligen bra den här killen. Och visst gör han livet surt för belgarna. En kula kvar. Frankrike en kula kvar. Ska de försöka lägga någon undlig kloss eller smälla bort klotet för att klara vändan? Ja, frågan är om man måste skjuta lillen här. Med sista kulan. Frankrike har packat upp karolerna där. Kan te sig medtagen ut. Ja, det är nu det gäller. Belgien förlorar och vi har de fyra tunga favoritlagen. Och de har mötts många gånger i semifinal. Det är tre franska lag som har mött varandra och det är ett marokkanska lag. Vi tittar lite på tidigare mötena. Frankrike och Marocko har mötts vid flera tillfällen. Här ser vi glimtar från finalen i Genoa 1988. Slutvändan. Året därpå så möttes de igen. Kommenterar under finalspelet. Ja, det vi har sett, bollklassiker.
genom åren från Pineda och ända fram till dagsdatum. De står här igen. Det är upplagt för finalspel. Nu står Fojo upp. Ganska jämn öppning. Två längd, två lika skott. Fyra lika skott. Alawi. Passo. Och nu har man minst två poäng. Tre lika skott. Den store lille Passo klappas om. Och den minst lika stora. Store får ju. Den är kort. Ja, det är godkänt av en skjut. Amela är en kula kvar. Och Fassino går bra på skotten. Han har haft lite problem med lägen. Amel måste täcka upp. Men där rann den förbi och två franska poäng ligger väl klara. Det här är en olycklig öppning för Marocko. Och där... Är tre poäng klara eller är det fyra? Fojo tecknar fyra. Och nu är vi inne i en liten polsk riksdag här. Jag tror att den här domaren, han har gått fram lite på eget bevåg. On n'a pas touché le terrain avant de jeter le but. On jette le but sans toucher le terrain. C'est ça le but. C'est pas marqué que c'est interdit hein, de le balayer. Allez, joue, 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 joue. Il veut se montrer qu'il est là. Allez, joue un peu, oh, laisse-le tranquille. Här palavrarna, det gynnar inte Marocco. Moi, j'ai les nerfs solides. Alors, quand je joue. Ja, det som händer är att de har gått och planat lite nedslag. Quand c'est à la France de jouer, c'est pas les Marocains qui doivent boucher les trous. Hein. Quand la France, je m'en fous le public connaît pas le règlement. Plus vous faites siffler, plus c'est que vous faites votre boulot. Mais comme ça tout le monde l'entend, comme ça tout le monde sait que vous êtes prévenu. Även på den här nivån så tillåter man det lite ibland, om det sker under rätta former. Om det, en domaren har gått in och påpekat att här spelar efter reglerna. Som ni märker så står det nu 9-2. Och Marocko har lagt sin sista kula. Frankrike, tre klot kvar. Och här kan matchen avgöras. Och här anser jag att... Ja, nu är matchen klar. Här har han ju en meter drygt att lägga på. Och här missar inte Fassino. En poäng till. Och Dream Team är i final. Alawi såg samlad ut trots allt. Han missar. Eller? Ja. Fassino har några...
Ja, några gånger för mycket detta VM. Gjort konstigheter i läggen. Ja, i ärlighetens namn ska vi säga att Fassino, han är ingen läggarspecialist. Det är en koncentrationsfenomen. Och där är det ju skotten framför allt, men väldigt koncentrerade lägg. Och han har inte haft lyckan med sig läggen. Och nu har Marocko fått en extra chans. Men i den här vändan har de satt sig i problem. Amel skjuter på lillen, men missar. Och här tar man en desperat chans att skjuta för att stanna. Och i deras ansikten så förstår vi att det är kört. Fransmännen ler i mjugg. Fyra klot kvar till Frankrike. Och det är väl ett skott för match här nu. Påtaglig besvikelse. Vi ska återigen se några glimtar från kommande lags tidigare möten. Och där var alltså slaget över. Ett slag som aldrig blev något riktigt slag. Mycket beroende på att världsmästarna just inte var i något vidare slag. Ja, det var lite lätt så där att Chopin hade tydligen bestämt. Så få näsblod. Och nu drar Cirkus Frankrike igång igen.
Jag har sett mera glimtar just på denne Didier Chopé, som alltså ska försvara sin titel. Chopé är ett skolexempel på en perfekt harmoni i skottet. Och denne man står honom inte långt efter, och frågar ni om inte han just nu står honom ett litet snäpp före. Fast Didier Chopés teknik, det ser ju alla, att den är så gott som fulländad. Alain Bidot. Möjligen kan det vara denne Alain Bidot som ibland gör ganska darriga insatser som kan vara en riskfaktor för världsmästarlaget. Dock världsmästare. Men vi har annars fullfjättrade spelare på banan. Vi ser Michel Loa som i ett kritiskt läge smäller bort klotet. Vi har 9 lika. Och Kanté tar poäng. 1 klot kvar för världsmästarna. Poäng eller inte. Det sista klotet. Och stannar och petar till. Ja, 1 poäng. 11-10. Missa poängen där. Tyck så. Och där går Sucho in. Ta poäng. Och det är Chopé. Sucho. Så fint. Sucho. Han träffar. Är det klassiskt? Jag var så fullständigt övertygad. Chopé ser så tänd ut. Som en vässla. Och så kommer missen. Michel Loa räddar upp. Och en kula betyder mycket, mycket när de här lagen möts. Han tappar greppet. När Philippe Kanté lägger sista kulan så står Michel Loa än en gång i ett avgörande. Visserligen har man 2 klot kvar, men jag vet och han vet att Bidot är inte samma skott. Men det här var illa, man har missat 2 skott. Och Alain Bidot är väl 50-50 i det här läget. Eller? Oh. Nej,
Och då har vi 10-10. Och inför nästa vända hoppar vi lite. Och vi har nu alltså 12-10 till lag 2, Frankrike 2. Som missade först. Och halvmissar genom Kanté. Två klot kvar. Och världsmästarna har fyra klot kvar. När Kanté skjuter lillen, eller? Minns anslangten inte ut. Ja, det var en rysaffär. Och då är vi några klot inne i nästa vända. 12-10 till Kanté och kompani. Och här har världsmästarna börjat bralla bort sig. Tre klot kvar. Mot fem. Choupé. Ja. Ja du Choupé. Det här var jobbigt. Mycket jobbigt. Ja, och precis som Philippe Kanté så får han ut lillen de erforderliga centimetrarna. Det var svettigt. Och här har vi spelat tre klot. Fyra lika i klot när Alain Bidou har lagt. Och den blir lång. Nu är pressen hård. Michel Loa. Nu får vi se ett lyft. Jajamän. Det är starkt. Tre klot kvar. Ja, de har två poäng. Nej. Ja, ni förstår, de lägger inte. Ja, men det är klart. Oj. Och han slapp pressen att ta den på andra. Nu är det ett tufft spel. They don't take. Det här väljer man att lägga och det är... Nej, det räcker inte. Och vad gör man nu?
Ja, här står Bidot. Och sätter väl nästan krokben för Chopé här. Ja, han vill joxa lite här. Det är lite sned och okontrollerat. Ja, nej, nu lägger man inte mer. Väl. Oj. Det här var lite märkligt. Michel Loire går in först. Ja, märkligt och märkligt. Men man förstod att det här blir en skjutvända. Och möjligen är det här för att Chopé ska kunna skjuta två gånger ifall det skrota till sig. Att skjuta på lillen då. Men nu går inte skjuta på lillen. Hon är rätt i 17 om inte några... Nej, han skjuter. Och det var sig inte bättre än att lillen åker iväg. Man har ingen poäng. Chopé. Åter. Måste förrätta värv. Ja. Ja. Man ger upp helt enkelt. Han hade en chans på leden. Ja, du gjorde vad du kunde. Råd var dyra. Man visste inte vad man skulle ta sig till. Man sammankallade den internationella styrelsen. Christian Fassino var helt enkelt försvunnen. Det var kaos. Man visste inte var man skulle hitta honom någonstans. Les gens sont énervés, les jeunes joueurs sont énervés, c'est vrai que c'est vrai. On est entre nous, hein. Ah ouais. C'est pas, hein. Bah, même si vous voulez faire quelque chose, c'est vrai qu'il faut faire, il faudrait payer intelligemment. C'est très bien, Marco, mais qu'est-ce que vous voulez que... Comment je passe avec la télévision? Non, il y a un match. À la limite, ça va. Il faut dire ça au public là-bas, hein. Il va voir la rédaction. C'est entre nous, c'est lié à vous. Ah ouais. Nes guidar oss igen. Vi är i väntan på finalen. Och det är alltså Frankrike 1 mot Frankrike 2. Hey, qu'est-ce qu'il y a? La pétanque pour toi, ça représente quoi? Et en définitive, pourquoi joues-tu à la pétanque? Bah, disons que ça m'apporte rien. Disons que c'est, je joue depuis 20 ans au top niveau et c'est mon plaisir de jouer. Bon, je sais qu'avant j'avais plus de hargne à gagner, mais bon, maintenant j'ai quand même une famille, j'ai deux enfants qu'il va falloir que je m'occupe bien. Donc actuellement ça m'apporte pas grand chose. C'est pour mon plaisir et j'espère de faire plaisir à tous ceux qui me regardent. Donc
je vais essayer de bien faire et de bien jouer, quoi, c'est tout. Ben c'est très bien, je vous remercie, Christian Fascineau. Ja, Christian Fascineau berättade där. Någonting som egentligen inte förvånar, han är ju nu 38 år och menade på att han spelar lite för nöjes skull numer. Han har hållit på att spela i 20 år. Han har varit på topp i 20 år. Han har två barn, han prioriterar familjen. Ändå uppe i eliten. Och just den här finalen kommer han väldigt sent till. Möjligen har han ringt hem till fru och barn. Ja, där spekulerades det i. Faktum var att Fascineau till den här finalen försov sig på hotellet. Det vet vi genom mycket säkra källor. Mänsklighetens ansikte, personifierat Fascineau. Men han är med. Och nu är han med i all högsta grad. Tror jag får ju pressar på lite. Han har ju klokt framför men har inte riktigt lyckats med sig. Men nu är det skott. Detta läge tog Fascineau poäng. Jag tror han är lite nöjd med det. Såg lite bekymmersam. Men han var inte riktigt lugn inför det. Så Filip. Ja då. Nu har man två, kanske tre poäng. När Fascineau lägger sitt sista klot. Och då har ändå Sochaux en kula kvar. Det här blir ett. Riktigt lägg. Och Fascineau gör det. Väldigt viktigt för honom i den här matchen. Men Sochaux kan ju säkra poäng. Oj. Vem har poäng nu? Ja, Fascineau vill ha poängen och fick den till slut. Alltså 1-0 till lag 1. Fascineau. Nu kommer vi in i nästa vända. Och här spelar man match om tredje pris bredvid. Vi återkommer till det. Chans. Bra täckt av poäng. Och där missar Schatz, som till och med i matchprogrammet rekommenderat namn Passot.
Och där går Sousho in. Men lite lång. Och får lägga igen. Återigen Fassino. Nu skott. Jublet här gäller att Marocko har slagit Frankrike 3 och tagit sin bronsmedalj. Och det kan vi gratulera män till. Så följer vi här. Det var en tung miss. Ser inte så bra ut. Och det ser ju inte bättre ut av det där. Filip ser nästan misstänkt förvånad ut. Han har en kula kvar. Och det ligger klokt ihoppackade där. Och det här kan bli nervöst för Fassino Company. Filip är ju i form. Och lyckas där med någonting som till slut innebär 4 poäng. Och när vi går lite längre fram i handlingen så står det 8-3. Och här spelar Fassino och Fuyo Company något försiktigt. Det är en bra kula där framme. Och den försvarar Philippe Kanté mycket gärna. Den är poäng. Nontek trycker väl mot eget klot här. Och gör det så pass att Sousho får gå in igen. Gör något liknande men lite mer kontrollerat. Nu läger för Fassino. Underläge 8-3. Och Passo går in. Ja, nu måste de svara upp här. Ja, bort med klotet. Och här krävs det gärna lite mer. Får han in den främre kulan, tror jag. Nej, men likväl. Bra kula. Och då har de en kula kvar bara. Nu då, Passo. Ja, det är en bra träff. Ja, precis emellan. Få klot, Fassino. Här bör vi ha poäng. Smack. En poäng klar. Och nu skjuter han väl. Nej. Fassino lägger. Och det blir bara en poäng. Såg ut som han skulle skjuta. Jag tror att han har ändrat läggteknik lite för att läggen har gått lite si och så. Här lyfter Fuyo in en bra kula tycker jag och ändå väljer man att skicka in Dantec. Som är en säker läggare. Jag ser, han har inte lagt bort många klot här. 8-4 till Kanté alltså. Ja, den är kort.
Men vad gör det? Kanté lägger upp en attackformation med den backkallen. Det är one way för Foyot Company. Se här om Foyot vill pressa på lite mot Lille. Ja, det blir kort. Och nu står Fassino och försöker värma upp sin högra. För skott eller för lägg? Ja, för lägg. Och det där var bra. Det var så Foyot skulle ha spelat. Attackera Lille lite för att få bort kloten, de framförliggande klotens bra position. Det fanns ju marginalen. Träff och ingen Lille. Jaha. Där knackar han fram. Han vrider ut. Kanske inte poäng, men jag tror inte att de kan skjuta. Jo, det är poäng. Jag tvivlar på att Kanté och company kan skjuta hem stora poäng här. Utan det gäller att ta bort poäng och sen lägga bara. Men poäng lär de väl ta den här vändan. Jajamän. Så, han håller måttet. Och det är med råge. Sista klotet som rinner det där viktiga varvet bort. Men det kan ju vara bra om kula där bakom. Adontech. Maskinmässig. Inga större åtgärder. Säker. Och så lägger för 3 poäng. Och minsann, när man mäter visar sig att de har även 4 poäng. Introcklade. 12-4 alltså. Men nu ska vi komma ihåg att vi spelar till 15. I nästa vända. Som resulterade i att Fassino tog 1 poäng. Och det står alltså 12-5. Och nu ska vi följa händelserna här. Är den bra eller är den dålig? Spelar nu på 7,5-8 meter. Så jag gick lite lång. Och Dantec rullar in på linjen. Passar. Och där åker Lillen iväg. Och Dantec, han matar på. Otäck, Dantec. Här väljer man att lägga en först. Mm. Nu blir det väl skott. Ja,
inte. Frankrike 1. Det är Fassinot. Har nu två klot kvar. Det här är en försiktig taktik. Fassinot lägger bort igen. Mycket därför tycker jag det här är konstigt. Nu har vi Passot kvar. Och Frankrike 2 har väl 3 klot kvar nu. Man hade 3 mot 3. Och nu lägger man 3 klot på det här. Och man gör inte det riktigt bra. Här har Frankrike 2. En poäng klar. 3 klot kvar. Behöver 2 poäng. Och det är väl bara en riktigt bra kula i spelet. Ja. Nej, den är inte hemma. Kanté skjuter för 2. Och Sousou har väl en kula kvar. Mm. Träffar han nu så är det klart. Men det är långt. Visst träffar han, men bägge kloten försvinner iväg. Kanté stannar, men håller de 2 poäng här? Ja, jo, visst gör de det. Och nu behövs det bara en kula av 2. För att ta VM-guld. Ska Sousou, debutanten, göra det? Ja, visst gör han det. Visst gör han det. Han tycks inte riktigt fatta det själv. Ja, det är härligt att se att just det laget med en debutant vinner när världsmästaren åker ut i semifinal och Dream Team i final. Men det är ett mycket välspelande lag som har vunnit det här. Ja, de är jobbiga, Frankrike.